Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Och idag ska vi se mitt rum. Jag har några kläder här och en minion, leksaker. Här! Här ligger det böcker. Här ligger det fakta. Bok med en massa roliga historier. Bok om känslor. Här har vi några ungdomsböcker. Jag har Tintin och en ungdomsmoni. Här! Lite Astrid-böcker. Och den bästa Astrid-boken som jag fick, det är Pippi Långstrumps kokbok. Den har jag fått en gång på påskpresent. Och jag fick den där en gång. Och här ligger Kapten Kalsongböcker här. Det kan ni nog inte se här. Här. Det ligger böcker här också. Här ligger det tidningar. Det ligger en massa barnböcker. En av dem är en bok som innehåller så här barnvisor. Det går inte att få ut den där, men ändå. Här ligger det. Ja, det är bara som att det där. Och i den här så ligger det lyssnarböcker. Och här är min säng. Massa kuddar. Här är en röda barnkammarboken. Så den. Ja, det sa hon som jag läste en gång. Det är en annan bok. Jefferson. Jag håller på att börja läsa den. Och sen här är kläder. Här ligger det någonting som jag vet vad det heter. Vidare. Här är vi en spelare. Det är snälla med på barnvisor. Här har vi lådor som innehåller skivor och lite spel, lite leksaker och så. Låda. Här är mitt fönster. Och det är massa bilar och så. Vi har också en bil, vi kan inte se vår bil. Här har vi någonting som jag själv har skrivit. Här är en bok också, som också har en som är en knyckats. Jag ska visa er vad det handlar om. Det är en familj som är på knyckats. Där hörs man namnet, familjen knyckats. Och de är alla snälla, eller nej, alla är inte snälla. Den lilla pojken där, Ture, han är snäll. Han kan inte ljuga ens. Här har vi lite... Här har vi en... Här ligger en godisgrej här som en gång fick ett diplompaket. Jag äter i alla fall inte godis. Mamma tog en sån på det, men här ligger det lite grejer så här. Har vi några vitamin OL-saker också som de har bara köpt. Men jag dricker dem inte. Pärlor i de här. Här ligger lite Minecraft-lego. Några grejer då som jag köpt ifrån leksaksaffären. Och min lillebror hjälpte till att bygga dem. Här har vi lite tavlor och här är ett litet schema för vad vi ska göra ibland sådär. Och min tv.
Andreas. Här ligger lite filmer. Här uppe ligger också lite Minecraft Lego som jag köpt från leksaksaffären som en del behöver hjälpa att bygga. En speldosa från Emil i Lundberg som jag har fått. Och här ligger kläder. Och så går vi vidare. Nu ska jag se. Här har vi några skivor som är fulla om början bara. Den här lådan har jag också lite spel. Det är spel i här också. Bolibomba, Bamse, fem urer, fler än fyra elefanter, ett spel om klockan, äggspeglet, bing. Och det var faktiskt allt. Och när jag dokumenterar på de miljöer och så jag vet inte om jag uppsänner sina livsbrev. Det var allt. Hej då.